Ja, här har vi en väldigt fin konståkare från Hässelby. Det är väldigt fina skär. Talar gumma, han vill... Han vill... Det där klipper vi bort, det är lugnt. Ja. Det var en dubbel målbär. Det där gjorde hon. Ja, vi ser. Jag lovar, det där gjorde ont. Han låtsas bara. Jag vill se till så. Han bara, nej, kan vi åka ut? Jag får klia. Han vågar inte. Ja, tack.